Som alltid i denna något tillfälliga serie som jag kallar för Det tappra 5490 så sysslar vi med aktörer och filmskapare som vi kanske skådat och hört oftare på vita duken än vi nu efteråt anar. Och siffran 5490 den har att göra med alla de svenska aktörer som vi vet har spelat med i svenska filmer från sekelskiftet fram till förra året. Och en av de här, det var faktiskt Rune Lindström. 14 gånger har han figurerat på vita duken, allt från hans eget Himlaspelet 1942, där han var den meningssökande Mats Ersson, och följande år till den religiöst anfäktade Johannes Borg i Kai Munks Ordet, och vidare genom ett antal roller och år, och på senare tid har han varit munk och mjölnare och präst, och präst han faktiskt varit i 4 filmer. Nå, hur låter Rune Lindström i en prästlig situation? Jag fick veta i oktober att han turnerade genom detta vårt land med 2 pianister från Israel och att han läste Bibeln mellan pianisternas framträdanden. Jag hittade Rune Lindström i läroverkets aula i Karlsborg, intill Vättern, inte långt från en klaffbro över Göta kanal. Och i kvällsdiset så samlades vi där för att lyssna till en Rune Lindström med en för kvällen något beslöjad stämma som läste. Vår Herre, hur härligt är icke ditt namn över hela jorden. Du som har satt ditt majestät på himmelen, av barns och spenabarns mun har du upprättat en makt för dina ovänners skull, för att nedslå fienden och den hemgivning. Det var Rune Lindström, och han föddes 1916 i Västanfors i Västmanland. Fadern var rörarbetare. Han hade en begåvad son som klarade sig bra i skolan, tog studenten på Södra Latin i Stockholm och blev snabbt fil. kand. I Uppsala, där han fortsatte med akademiska studier i teologi. Och det är här faktiskt som vi närmar oss Himlaspelet, vårt enda svenska mysteriespel. Efter Rune Lindströms framträdande i Karlsborg, där jag hade suttit längst bak och lyssnat till honom i den ekande aulan, så satt vi i ett stillsamt hotellrum i kanalstaden och pratade om detta och annat. Jag hade hört att han kom in i sina bibelstudier via en hebreisk bibel, eller att han introducerades i detta hebreiska av en motorcykelreparatör i Uppsala. Och jag undrar om det verkligen var sant. Det stämmer. Därför att i mina studier så ingick ju Gamla testamentets exegetik. Mm. Och det innebar ju att jag fick lära mig hebreiska. Jag måste slå i mig hebreiska. Och det gjorde jag på rekommendation av professor H.S. Nyberg hos en motorcykelreparatör som kunde hebreiska, en ung man. Han var född med språket? Eller? Nej, han var en av Nybergs bästa elever, men hade slagit om och ägnat sig att reparera motorcyklar och sålde sådana. Så att mina första lärdomar i den hebreiska texten, det skedde i en motorverkstad i Uppsala. Så att där satt jag vissa timmar då, och han hade ett förenklat sätt att framförallt lära mig verben och verbens böjning. Det är något alldeles fantastiskt svårt. Men samtidigt där i den här verkstad så kom jag på spåren ett språk som var mig oändligt mycket mer än en bibelöversättning som man hade känt till från barndomen och det. Och sen så, i och med det jag varit intresserad, jag har varit ända sen länge var intresserad av datmålningar, så var någonting som kopplade ihop där. Det vill säga just Karl XII:s bibelns frodiga skildringar av det gamla testamentet och alltså den översättningen, och när man då läste den hebreiska originaltexten som det kombinerades liksom med vartannat. Du är född i Västanfors, var ligger det exakt? Ja, församlingen heter Västanfors, och jag är född i Fagersta bruk. Det ligger inom Västanfors socken. Det ligger precis på gränsen kan man säga mellan Västmanland och Dalarna, men tillhör alltså Västmanlands län. Så du är inte riktig dalmas? Nej, det är jag inte. Jag är född några kilometer ifrån gränsen till Dalarna, men de kallar oss för rumpmas där. Jag är bergslagsbo egentligen.
Men ett spel om den väg som till himla bär, alias himlaspelet, det är egentligen, det kan man säga, det är en, det är ett drama som tillhör Dalarna. Dalarna har anammat det. Det har de gjort. Det beror ju mycket på att dels att Dalarna låg så nära, ja. Och dels att jag ända sedan pojkåren vistades mest i Dalarna och just fastnade för Dalarna. Men vi kan väl säga att Mats Ersson är dalmas. På sätt och vis. Han är vem som helst. Ja, en var. Ja, han har slängar utav honom. Eller mer utav det räcker man hos Böhmen, som jag först senare har läst. Ja, men, vad jag menar så här, att vi kan gå, för att nu komma fram till en film, så går vi först vägen att du föddes nära Dalarna, att du var fascinerad av dalmålningar, att du kom till Uppsala, att du studerade hebreiska hos en motorcykelreparatör, att du kombinerade ihop det med Karl XII:s bibel, och sen började du skriva En väg som till himla bär bitvis. Ja. Inte i en följd liksom, utan det var en serie. Ja, det upptog mig helt min tid. Sen kom, vad heter han, Gösta Folke och fick se dina samlade. Ja. Ja, det var så att vi skulle göra ett vad ska jag säga, sommarting. Mm. Nu hör ju Västmanland och Dalarna ihop nationsenligt. En nation har varit ända sedan 1600-talet. Och jag var med och hittade på att vi skulle flytta ut nationen till landskapet för att göra kurser där på sommaren. Mm. Och då behövde vi någon underhållning. Och då var det någon som kom och påstod att jag hade skrivit det här, ett spel med väg som till himla bär, och undrade om inte det kunde uppföras då i samband med det. Och i det sammanhanget så kom Gösta Folke in i bilden och åtog sig att sätta upp det. Mm. Och det började vi med så småningom. Men det var inte planlagt på något sätt, utan det torkade bort. Vi hade studenter ifrån nationen som pluggade in roller. Men så kom det här att bli aktuellt med det här sommartinget riktigt ordentligt. Och jag befann mig just då på ett scoutläger i Jönköpingstrakten och fick ett brev från min nyblivna fru att ska det bli någonting av med himlaspelet uppe i Leksand, så sätt omedelbart dig i kontakt med Gösta Folke. Mm. Och jag ringde, som det heter på den tiden, Express samtal ifrån Hals Hotel, där jag höll på att göra en tidning till detta scoutläger, och sökte Gösta Folke på antingen Gillet, Klustret eller Rullan. Och samtalet var Express och det kom inom en minut. Han trodde att de befann sig på Gillet. Och jag sa, nu är det här lägret slut inom så och så många dagar. Och nu tar jag vägen upp förbi Uppsala och hämtar upp dig på tåget. Så åker vi upp till Leksand och ser vad som blir av det. Och så kom vi upp till Leksand. Och där träffade vi ihop med sådana som hade varit med och spela lokalrevyer och sånt där, som var intresserade. Och vi träffades på en friluftsscen i Leksand, och så berättade jag spelet för dem, så att det sig göra lätt, och de ställde upp för vissa roller. Så det blev en blandning av Uppsala studenter och sådana som har varit med i Uppsala studentteater och amatörer från Leksand. Detta var sommaren 1941. Det var sommaren 1941. Mycket varm sommar i juli månad. Jaha. Men sen skulle det vara kulisser, och de skulle jag ju måla också då. Vi kunde bara repetera på kvällarna, så att dagarna var anslagna till att det låg på scengolvet och målade kulisser, och inte hade vi mycket pengar till att starta det hela med heller. Och nationen höll till på andra sidan sjön i Siljansnäs, så man hörde inte mycket av dem, utan hela tiden gick åt, alltså 14 dagar till att organisera det här spelet. Och jag målade dessa kulisser och gick och fick ihop kartonger ifrån herrekuperingsfirmor och spikade upp dem på läkter och sådär. Och de där följde med oss ganska länge tills de föll ihop. Men vi hade premiär där, jag tror att det var den 3 augusti 1941. Och som ett inslag i själva denna vecka då, som Västmanlands Dalarnations hembygdsting i Siljansnäs, så blev det som avslutning denna premiär en söndag kväll i Leksand.
Och jag minns att H.S. Nyberg, nu kommer han tillbaka igen. Jaha. Han var nationens inspektor. Vi ska minnas att det var under beredskapstiden, så de, många av oss gick ju på permission ifrån, eller var permitterade ifrån beredskapstjänsten. Och H.S. Nyberg höll före då ett väldigt långt och anslående föredrag om hemvärnets uppgift i nutidens Sverige. Uh-huh. Och sen han äntligen hade slutat med detta, så drog vi in på scenen och gjorde spelet i det skick det ännu idag på våra ögon står. Sedan ville nationen ha ner oss till Uppsala. Och gamla Chateau Barovjak var ju rivet, så det fanns ingen teater, men vi fick tillstånd att spela på universitetsaulan. Det var på hösten samma år. Och då kom Stockholmspressens recensent, jag vet vad, Herbert Livenius. Och sen kom ni på Dramaten, det var nyåret 42. Det var samma jul. Samma år, 1941. Och det berodde på det att Alf Sjöberg ringde upp oss och sa det att jag vill gärna att ni spelar det här på Dramaten. Alltså över en julsäsong. Ja. Och det tyckte vi var väldigt skojigt. Och då hade han med en liten tanke i bakfickan. Så han sa till oss, om jag hjälper er att ni får spela det här på Dramatiska teatern, så gör jag det på, ja, inte villkor, men att jag får göra det till filmen. Mm. Och det gjorde vi, så att vi drog ner med våra pappkulisser och allting där. Och kom ner då på julen. Jag tror vi kom ner på juldagen och skulle ha premiär annandagskväll. Så att vi började tidigt på morgonen och i repetitionssalen repeterade alltihopa där. Sen omedelbart på det så hade vi generalrepetition i mask och kostym. Och sen pustade vi lite grann. Och sen hade vi premiär samma kväll. Där hade vi alltså spelat igenom pjäsen 3 gånger, varav 1 gång på scen. Och ljuset var satt kvällen innan. Och det gick bra. Det gick för dubbelt förköp utsålda hus. Men jag själv och de andra grabbarna låg ju inkallade i beredskapstjänst. Så jag skrev tillsammans med Alf Sjöberg, gjorde ett filmmanuskript av det här praktiskt taget i uniform. Och redan före påsk, det måste vara till början på april, det var en ovanligt kalla vinter det året, så drog vi upp till Leksand och började inspelningar på Siljans is. Då skulle det tas ihop hästar och vi skulle göra in farten till Jerusalem, och praktiskt taget hela Siljan var full av hästar. Det låter ju enkelt att säga att man ska fara på isen, men det var drygt en halv meter snö på isen. Men sen hade det varit skare, och det var en skare som var cirka 1,5 decimeter, så att skaren bar ovanpå snön. Och så mycket hästar kan vi knappast få ihop i hela Dalarna idag, som vi hade just på Siljan den dagen. Och om man tittar på filmen så är det ganska imponerande saker. Denna film inspelades efter din pjäs och ditt manuskript som du gjorde med Sjöberg. Men för att ni skulle komma dit så behöver ni det krassa kapitalet. Och det kom ifrån en herre som hette Sag Svensson, och han hade ett bolag som hette Videfilm. Ja. Men om man granskar herr Sag Svenssons produktion så handlar det ju väldigt mycket om Anderssonskans Kalle och Tjo och Kim av olika slag. Ja. Så att det här är ju en ovanlig film. Det var det, men på något sätt, Alf Sjöberg hade ju nyss börjat med film. Och Sag Svensson hade ett gott öga till Alf Sjöberg, så i det bästa bemärkelse. Han hade gjort flera filmer åt honom, bland annat strax före den här då, Hem från Babylon. Mm. Du har en berättelse som jag har hört en gång om hur Sag Svensson förklarade varför han gick med att göra det här himlaspelet. Ja, det är kanske lite elakt, men det är en rolig historia. Ja. Ja, det är ju det att det alltid var en kontrovers på den tiden mellan kapital och konstnärlighet. Mm. Så att det var 2 skilda faktorer som drog åt varsitt håll, så det var liksom, hörde till saken att det inte kunde förlikas.
Och Saksvensson var ganska ledsen för att han blev liksom desavouerad av den konstnärliga sidan. Så att han bjöd mig och Alf Sjöberg en gång på en sån där kristids eller krigstidssupé. Och skulle då förklara sig. Då sa han: jag har sett att ni går och tittar snett på mig, grabbar. Alltså då, ni tittar snett på mig. Men jag ska tala om för er att jag har gjort Himlanspelet som film av rent ideella skäl. Det var så att min far dog, så tänkte jag, så skulle han bränna, så skulle jag åka med hans älskling som där, vad är det han som där som han har, som är kukad och har en taxi från Södertälje upp till Stockholm. Och just när jag var mitt på skogen där, så hade farsans älskar med mig, så tyckte jag precis att farsans älskar snackade med mig. Och så sa älskan: har du sagt, du ska göra Himlaspelet, sa hon. Så jag har gjort Himlaspelet av rent ideella skäl, så sa saksen då. Men det blev en film. Så var du med och spelade in filmen, men det var ju inte bara det att du hade skrivit den och gjort dekoren från början och så vidare. Du spelade även roll, du spelade en roll på filmen. Hur var det att vara filmaktör? Det var hur enkelt som helst. Det var hur enkelt som helst. Jaha. Ja då. Det var, jag tycker det var enbart skojigt. Man var ju så ung, jag var ju inte mer än 25 år. Och strapatser fanns ju inte att tänka på. Köra hästar och sånt där i sken. Det gjordes på den tiden att de smällde av klapparna och att på hästen och fick reda att man var skotträdd. Och sen fick man ju bara följa med. Men det var ju bra bilder. Och Alf Sjöberg var ju en modig man. Och där fick man ju verkligen se hur film ska göras. Han hade ju en djärvhet utan like. Och jag har råkat se den filmen nu, fast den är snart, ja, den blir nu 30 år. Den har varit långt för sin tid, både i klippning, fotografering och allting. Jag sitter här och tittar på klockan och märker att vi kommer inte att hinna med majoriteten av de filmer som Rune Lindström har sysslat med. Bland annat har han skrivit manus till 30 stycken och han har förresten regisserat 3 stycken. Utan vi hinner nog bara med hans film nummer 2 som skådespelare, och det var Kaj Munks Ordet. Han skrev manus och han spelade med, och regissör var Gustav Molander. Jag tycker vi ska syssla lite med det nu. Ja, det gick till så att Björn Wählund, som hade gjort Jose för Himlaspelet, ja, mycket goda vänner, han kom hem till mig och sa att du, vore inte någon idé att göra Ordet till film. Och jag tände ju direkt, och då hade Victor Sjöström blivit så att säga galjonsfigur för SF, att sköta om den konstnärliga produktionen, så det var något slags att vakta för den konstnärliga avdelningen där. Så vi får ut till SF. Då var jag fortfarande anställd på Tonefilm. Nej, det vill säga Vivefilm. Och dit kom vi, och Sjöström var mycket intresserad. Framförallt blev han intresserad av rollen som den gamla Borgen, som den heter i originalet hos Munk, men Borg som vi döpte om den efter, fick och göra den till svensk miljö. Och men sedan så kopplades Sjöström in, och vi visste inte vem skulle göra det. Gustav Wedgren ville göra det, men de kopplades också bort. Gustav Molander meddelade sig och sa då att han många år tidigare varit inne på idén. Och eftersom han var anställd hos svensk filmindustri, så blev det Gustav Molander som gjorde filmen. Och jag och Molander började bearbeta den för filmning. Det vill säga, det gick till så att vi åkte till Koster, där Gustav trivs, därför att han har hösnuva. Och där var vi och vi skrev, så jag skrev, och sedan läste han igenom. Gustav Molander har alltid varit sådant att han är mycket, mycket noggrann med manuskripten. Och jag brukar säga att han tvivlar sig fram till en rätt uppfattning. Så att det blev många, många omskrivningar och sånt tills vi var nöjda. Nu är saken den att jag har alltid tyckt väldigt mycket om att redan från första stund när det gäller manuskriptet
arbeta tillsammans med regissören. Därför att hur den är, så är det han i alla fall som till slut ska överföra intentionerna till det slutliga resultatet. Och därför är det ju ett underbart samarbete vi har haft tillsammans. Just att ligga på ett avskyddsställe, skriva och diskutera och diskutera och skriva och så vidare tills det blev färdigt. Och sen kom ju den till. Då ska vi tänka på det att ordet hade inga, vi hade inga som helst kontakter med Munk. Det gick inte. Nej. Han satt, kan man säga, inspärrad på Vedersö. Fick inte lämna det. Och jag fick inte komma till Danmark. Tyskarna hade ju ockuperat landet. Och vi måste ju lösa för det första att kunna göra det på svensk botten. Och ändå är det en sån typisk dansk historia. Men vi försökte lösa det. Men via hemliga kanaler så hade vi kontakter med Kai Munk. Så vi kunde få brev ifrån honom. Och vi kunde skicka stumpvis med manus till honom. Och han läste det och så skrev han ett brev till Sjöström. Där han hade, jag kommer ihåg bland annat att han skrev att jag har läst manuskriptet i färdigt skick och jag har ömsom skrattat och ömsom gråtit hela natten och jag ger er bägge mina händer. Det var det sista brev vi fick från Kai Munk. Sen började inspelningen i Halland och jag gjorde som sagt var den unga teologen som Paul Kristus komplex och filmen fullbordades, hade premiär på Röda Kvarn och recensionerna var mycket positiva och det här var en julpremiär, men sedan på 13-dagsafton var det väl, så kom det som en chock för oss att Kai Munk hade blivit mördad, som då hette, utav patrioter för nazistiska sympatier. Men vi drog absolut den slutsatsen att det var ett skenmord, att de hade gjort det dumma som hade gett sig på att mörda en 45-årig präst, att hans minne skulle leva ändå. Han hittades ju nedslängd i ett dike intill Sönderborg. Men jag fick reda på utav Schultz Berman, som var då på Åkerlundpressen, han hade skickat recensionerna från Stockholm efter premiären till Munk, till hans prästgård, och de hade kommit fram till honom. Och om det är sant eller inte, så sa Berman till mig att det sista Munk stod och läste just när han mottog telefon att det skulle komma en besök till honom och hämta honom var just recensionerna från Stockholmspressen över ordet. Själva inspelningen förflöt utan mankemang. Det var mycket noga, vet jag, med rollbesättningen. Det var handplockad. Jag vet att medan vi låg och skrev nere på Koster så skickades det provtagningar av skådespelare. Bland annat Wanda Rothgard som skulle prövas för Ingers roll. Och det kan man ju nämna som en liten typisk episod, så skulle den provrullen skickas för att visas på Strömstads biograf. Och vi skulle ta oss in då med den här passbåten ifrån Sydkoster och in för att titta på den beställd tid. Och vi kom på förmiddagen dit och filmen gick som resande tillsammans med konduktören på tåget från Stockholm och avhämtades högtidligen på Strömstads järnvägsstation. Men det är typiskt SF också. De hade löst första klassbiljett för filmrullen. Och farväl säger till Rune Lindström som får vidare med en bibel full av bokmärken och med ett följe som bestod av två pianister från landet Israel.